Allra värst är 6 Tutoria med 11 triumfer. Han är dock inte favorit, där istället 7 Hildasonett, som tillsammans med Robert Berg vunnit 10 V75-lopp genom karriären. Ludvig Collini har lämnat kommentatorskytten för att ta plats bakom 6 Tutoria, och hans sista hälsning var: hästen kändes underbar i värmningen. Där har bilen släppt iväg hästarna. 2 Human Behavior öppnar bra, strular gör 4, kom Hector utifrån, kommer 5 Evikane och 6 Tutoria. 2 Human Behavior, 6 Tutoria försöker komma förbi 5 Evikane, klarar Ludvig Collini i ingången av den första svängen. Nej, det går inte, för gulklädde Jorma Kontio håller ut 6 Tutoria med 5 Evikane. 2 Human Behavior, 1 Facts of Life tar ryggledaren, 5 Evikane, och Jorma Kontio tittar ut mot Ludvig Collini som fortsätter forceringen med 6 Tutoria. Allt medan 7 Hildasonett är näst sist. 2 Human Behavior får nu 6 Tutoria på utsidan. Erik Arison visar tydligt att han vill behålla täten. 6 Tutoria först ytter, 7 Hildasonett har som vanligt inlett lugnt. Hon är sist, Linda, 500 meter, en 11,0. Robert Berg, han sa till mig tidigare idag att han trodde inte att vi skulle få se det vanliga scenariot med Hildasonett idag. Det vill säga att han avancerar tidigt i loppet och låter henne löpa utvändigt som ledaren. Han trodde, Robert, att det skulle bli körning hela vägen, och han sa jag får nog vänta det bak. Och det är precis vad han har fått gjort nu, men frågan är om det inte är för långt bak. Vi vet ju också att Hildasonett inte gillar att springa bakom andra hästar. Hon hatar verkligen stänket från konkurrenterna, och hon har väldigt svårt att gå upp i rygg på konkurrenten framför, som i det här fallet är nummer 3, Eton Moa. Och hon har väldigt långt fram till ledare. Du har 2 Human Behavior, 6 Tutorien, som har börjat 1000 meter på en 13,9. Ett Facts of Life ryggledare, den andra ytter 5 Evikane. Tredje utvändigt 9 Self-Timer, fjärde ytter 3 Eton Moa. Tredje invändigt nummer 10 Sim Zipper. Sedan följer invändigt 4 kom Hector. Attack nu från 7 Hildasonett och Robert Berg. Hon är ute i tredje spår, men hon har väldigt långt fram till 2 Human Behavior. Och nu kommer dessutom hästar ut framför henne. I första hand nummer 5 Evikane, och däremellan Evikane och Hildasonett finns också Torbjörn Jansson och 9 Self-Timer. Hilda har positionsbekymmer, Linda. Ja, det har hon definitivt. Jag tycker dessutom att hon springer och sladdar, vill inte gå upp i rygg på Torbjörn Janssons häst framför sig, utan Robert Berg får ingen riktig fart på henne. Samtidigt så trycker ju Erik Arlison upp farten där fram i ledningen. Och 6 Tutorien tröttnar. 2 Human Behavior, 5 Evikane på utsidan. De är sida vid sida. Ett Facts of Life följer där bakom. 5 Evikane skaffar sig kommandot om nummer 2 Human Behavior. Hildasonett är ute i fjärde spår. Hon är långt, långt borta från segern. Det är 5 Evikane som leder. Ett Facts of Life är det som tar upp jakten för Bo Eklöf. 5 Evikane, ett Facts of Life försöker gå i närkamp. Kommer han närmare? Nej, det går inte. 5 Evikane går från klarhet till klarhet. Hästen med den osannolika segerprocenten. Han vinner drygt 7 av 10 lopp han startar i. Nu vinner han karriärens främsta triumf tillsammans med Jorma Kontio. Den här hästen är värd att ta på fullaste allvar i framtiden. Oj, vad bra han var. 39 starter i karriären har givit 30 vinster för 5 Evikane. Det vann han för ett Facts of Life och 10 Sim Zipper. Till oddset 4,99 och segertiden 1,13,5. Värdet steg till 10 540.